Jag kan se brev som flyger över hela jorden. I breven finns drömmar om hur det kunde bli. Inuti drömmarna finns en längtan som undrar: hur är det egentligen där borta? Långt där borta. Kanske finns det någon som kan berätta om det jag innerst inne vill. Kanske finns det någon som vill höra på det jag redan sett och lärt och hört. Kanske kan vi mötas under trädet i vår allra innersta hemliga längtan. Varför har vi träffats? Det är därför att det är barn som har ställt frågor till oss om hur det ska bli i framtiden. Många barn undrar, ska vi överhuvudtaget få någon framtid? Och det här är ju så svåra frågor, så att vi bestämde oss för då i Globträdet att vi får nog kalla ihop rätt så mycket folk för att besvara de där frågorna. Det kan inte vi klara själva. Och det är det vi har börjat med nu då. Kalla människor från hela världen och från hela Sverige och alla åldrar. Och nu ska inte jag tala så mycket om den här idén, för ni kommer att få se och höra det. Men jag ska berätta en liten berättelse som faktiskt har betytt mycket under det här arbetet med att förbereda för den här dagen. Det var så här att Linda, som ni snart kommer att få träffa, och jag och några till, vi åkte till Bali under december, januari, för att träffa Imadesinja och hans son Sira. Och när vi kom till hans by så satt vi och pratade om vad ska vi göra nu då när vi träffas den här veckan och vi ska arbeta på de här framtidsfrågorna. Och då sa Imadesinja, jag ska göra en skulptur som ska vara sådär en 2,5 meter lång. Eller hög heter det. Och så började han arbeta på den där skulpturen och vi skickade brev och vi fick veta hur fin den blev och så. Och så kom han till Arlanda där alla planen landar då. Och kom han bara med en liten bag och så undrade vi, men vad har du skulpturen då? Nej, sa han, den blev kvar på Bali. Och då sa han, men vad ska vi göra då? Blev du inte besviken när du inte fick den med dig, sa vi då. Nej, sa Imadesinja och log över hela ansiktet. Vi kan väl göra en ny? Även om man inte kan få det precis som man hade tänkt och planerat, så betyder det ju inte att det inte kan bli av, utan man gör bara någonting annat utav det. Och det tycker jag har präglat hela det här arbetet med det här globträdsarbetet och framtidsmötet, att det som vi trodde skulle bli, det blev inte, och det blev något annat istället som byttes ut, och så har hållit på.
Men med det och den lilla berättelsen så tror jag ni har fått veta tillräckligt. För resten kommer ni få höra under programmets gång. Zero, Xija's son, asks, what is this? And Xija answers, this is the Dasu Namu Kerto. Dasa means ten. Namu means name. Kerto means high. Ten principles of life together, the living earth. Det var Sira som frågade sin pappa, Xija, vad är egentligen det här för någonting? Och då svarar Xija att det här, det är de 10 livssymbolerna. Det som allt liv handlar om. Regnskog som framför oss stod, den har levat i hundrade. Han tänker på pengar, han tänker på sig. Och regnskog försvinner och allting dör ut. Sekund för sekund om igen. Vi vill att regnskogens djur ska leva, precis som jag gör, precis som du gör. Vi vill att regnskogen själv ska leva. Allting som levt blir förtorkat och svart. Den som skär skogen och tänker på sig, tänker han någonsin på dig? Vi måste få träden att växa igen. Vår skog tillhör alla och inte blott den. Vi ska aldrig låta vår regnskog gå ut. Sekund för sekund om igen. Att regnskogens djur ska leva, precis som jag gör, precis som du gör. Att regnskogens träd ska leva, det är ju de som ger liv åt oss. Och de har huggit ner som McDonalds. De huggit ner här ska boskapsuppfödning och jordbruksmark. Sen börjar det efter att det regnar så regnar mycket. Och då kommer det regna massor. Den där jorden är så lös. Den rinner bort i floden och så blir sjön förstörd. Om att världens lungor skövlas undan mer och mer. Han bad att vi, världens ungdom, skulle rädda regnskogen. För det är vi som är framtidens hopp. Regnskogen har ett andetag som vi alla kan andas av. Vad tror ni händer om regnskogen försvinner? Och vart ska indianerna ta vägen? Vi vet vad som håller på att hända. Varför står du här och bara tittar på? Indians are telling me. We are all the same.
tänkt på Guinea-fågeln. Men vad hände sen? Så här tyckte vi som skrev sagan. Då kom Lamolina och samlade alla sina vänner och jagade bort människorna och sådde nya frön så att det blev en ny skog. Det här globträdet, det har vuxit tillsammans med barn, som ni vet allihopa, ni som har varit med. Och en av de barn som har varit med från allra första början, det är du, Linda. Och du skrev en dikt som har blivit lite grann av vår, ja, det som guidar oss. När jag målade mitt träd så ville jag att det skulle vara rufsigt och krokigt och att alla grenarna skulle gå ner till marken så att alla barn från alla länder kunde klättra upp på mitt träd och bilda fred. Sen skulle alla ledare och presidenter också klättra upp på mitt träd. Men det gör de inte. Så att alla barn i alla länder, så att alla barn i alla länder träffas och bilda fred. Det träffas och bilda fred. Kunde träffas och bilda fred. Kunde träffas och bilda fred.